Hälsa oss! Mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna ska vi vara tillbaka till Happy Wheels. Idag ska vi spela Happy Wheels, för Happy Wheels är roligt, roligt att spela Happy Wheels. Vi spelar roliga barn, så... Kom igen, Stefan. Det här känner jag igen av någon anledning. Såja, det var ju lätt ju. Kolla, där. Kolla nu hur man gör på riktigt. Du hoppar dit, så hoppar du bakåt. Okej. Så, frontflip, ner. Där har vi... Och studsa. Yes, yes, yes. Nej. Jag kom ju till mål, va. Men jag var inte så jävla hel, va. Och bara nudda, nudda. Okej, håll dig borta från mig nu. Aha, oh jävlar. Falcon punch. Vilken smärd. Okej. Håll dig lugn, håll dig lugn. Lugna ner dig. Du hetsar lite mycket tycker jag. Kolla på den här, kolla på den här. Kolla på det. En liten studs. Det här är taktik. Jag tror det här är taktik. Men om jag studsar så och tar det. Jag ska använda mig av hans filidong. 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 Sådär. Wow. Ja, kom igen då. Nej. Ja. Wow. Paco Master 2.0 place control for an advantage. Och en, när man trycker på kontroll så bara får man Petter Niklas att hoppa ur. Och det gillar vi. Vi vill inte ha med Petter Niklas på våran lilla resa här. Kolla, extreme backflip. Nej, full fräs megabräs. Det här gick ju lätt, jättelätt. Det går mycket lättare utan Petter Niklas. Ingen tycker om Petter Niklas. Petter Niklas. Fuck you, Petter Niklas. Fan vad det går bra. Om vi hade gjort det med Petter Niklas hade vi varit döda för länge sedan. Då hade vi inte klarat det här. Rate if you want. Yes, I won't. Jag har inget konto. Tack. Skitbra bana. Swordfight. Ja, alltså alla de här banorna när Petter Niklas dör. I love you. Så Petter Niklas, du stannar där. Jag fixar. Petter Niklas, du var där borta nu. Och nu, du är ju dum i huvudet. Ha? Ni gör inte ett jättebra jobb kan jag inte säga. Varför kan jag inte trampa? Och det är någon som har fastnat. Det är ett ben som har, sådär. Wow. Okej. Det är lugnt. Du högaffelkvinna. Håll dig bort. Wow. Jultomten gick i två delar. Mål. Way. Klarat alla banor på första. Jag klarat två banor på första försöket. Hett. Woo! Och ner. Och studs. Och den här banan ser ut som alla andra rope swings. Är jag förvånad? Nej. Men det är okej. Okay. Den här... 200 plus 10. 300! Yeah! Jag är en liten fjärilslarv som legat och förpuppat mig. Och tar vi tag i den här. Nej! Du din lilla, jag gjorde fel där. Jag gjorde inte rätt. Jag skulle bara ramla ner, men jag tog tag i den. Okej. Wow, rope swing. Segway Lars. Woohoo! Ner. Och nu rullar vi som en bomb. Boll. Nej. Ja men hallå. Det där är ett huvud som går i tu. Jag kommer till mål här. Jag kommer klara den. Jag lever ju. Jag lever. Kolla. Du. Yeah. Ja. Jag går då. Ja. Vad heter det? The Clocks Challenge. Vänta. Tid. Jag har inte tid. Fattar ni? Jag hade inte tid. För det var klockan på banan då. Wow! Så där, broken clock. Hur fan ska jag komma upp där? Okej, om jag håller så. Yes, digital clock. Okej, det är lugnt. Det här var ju lätt ju. Lätt, easy peasy. Lätt. Fan! Studs. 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 Där har vi ett old clock. Vad händer? Okej, vart ska jag nu då? Yeah, jag vann! The
first three people that complete this level with one ball would have their name up on my board. Vi ska klara det här med en boll. En boll. Jag vill ha en bit. Wow, wow, och jag fick den röven. Och hur kommer jag upp då? Hur save replay. Fuck. Ni såg det där. Det finns bildbevis på att jag klarade med en boll. Fucking Happy Wheels master. Try to stop easy. Okay, jag kör sån här förut. Jag vet hur man gör. Stanna. Okej, så här. Så där gör man. Easy peasy. Ah, så jävla lätt. Press space to fly. Aj, aj, aj. Det kommer gå jättebra. Det här är ju inte långt. Way! Spikefall nummer ett. Det är det här första spikefallen som någonsin har gjorts då. Jag ska hoppa härifrån. Kolla, 1, 2, 3 klara på första försöket. Aha. Så här. Det här är formeln. Formeln på hur man gör det. Jajamän. The Dodge Line. Åh, jag älskar såna här banor. Woo! Woo! Kolla vad enkelt. Woo! Aj, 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 jag är död. Aj, aj, så för oh, nu sitter jag fast emellan här. Okej, nu jag vad händer? Vad fan händer? Vad är min kropp? Woo! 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 I got a metal dick, bitches. Där har vi. Nej! Det där kan inte vara skönt. Okej, aj. Hur ska jag klara det här på bästa sätt? Wow. Wow, backflippade hela den där. Sick! Wow, jag är ju impossible ninja motherfucker. Wow, vi ramlar ner här i kloakerna med Stefan Stultoppare. Åh, det här är död. Ah, fort ska det gå. Över den där. Kolla vad lätt det här var. That wall seems weak. Yeah. Det var den också. This one's, I need to find a hammer. Men fan, vart kan det finnas en hammare på de en ställena jag har varit på? Om den har kommit dit magiskt, då blir jag fan besviken. Jaha. Nu är jag riktigt jävla besviken. You picked up a hammer, tack. Den låg inte där förut. Hur jag kunde ha missat den, det vet jag inte. Sådär, jag använde en viss hammare med huvudet. Likabaus. Det är lite trångt här. Jag vet inte hur de tänkte med designen här. Jag är lite för stor för det där. Okej, min hammare är fortfarande okraftig. Wow! The ceiling is collapsing, I should go back. Okej. Okay. Okej, nu är jag fast här inne då. Okej, det där var riktigt nära. Och nu då? Woo! Allt är lugnt. Vad är det här? Måste ta oss upp här. Yay! Det var bra, jag gillar den bara. Den var riktigt bra. Det är riktigt bra. Då var det dags, tiden som ni alla väntar på. Tiden då vi spelar en av era banor. Ni gör banor till mig på Happy Wheels. Ni döper dem till någonting som Mattinbum. Wow. Och jag sök på Mattinbum och så hittar jag banor som ni har gjort. Och så spelar jag dem i ett avsnitt. Den här banan heter Mattinbum Harpoons och gjord av Kelevon TV. Och det står Slapp Petter Niklas här. Då tänker jag att det betyder nog Släpp Petter Niklas här. Och jag är inte den som inte släpper Petter Niklas. Så att
ner med dig. Wow. Så där ska det se ut. Aj, min röv. Vad är det här då? Det är en osynlig vägg här. Det. Åh, jävlar. Han har råkat måla ett så tunt streck där så det inte syns där. Wow, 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 wow. Men jag kör full fräs här nu. Ah, okej, okay. Hur fan ska det där gå till? Jag vet, han ljuger där. Vi kan inte slappa Petter Niklas där. Vi ska slappa Petter Niklas här. Så om jag bara kan slänga honom. Okej, okay, kolla nu. Alla har redan åkt iväg och jag bara, ah, okej, okay. Det var inget. Men det där är tricket, det är så vi ska göra. Vi ska bara fläcka iväg Petter Niklas som en kanonkula. Som en kanonkula. Och han sitter fast där nu. Det där hjälpte ju ingenting. Aha. Okej, nu. Åh, herre jävla. Åh, gud. Det här var svårare än vad jag trodde det skulle vara. Kom igen nu då. Woo! Petter Niklas, det syns inte ut mot oss. Vad fan, jag fick en harpun rätt i huvudet. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Ah. Vad händer om vi gör så här då? Jaha, ja. Ja, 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 jag lever. Det, jag vet inte varför det här skulle hjälpa någonting, för det där sker ju. Fan, jag sitter fast, jag är död. Jag tar på mina nippels. Jajamän. Ett sista försök här nu, nu klarar vi det. Det här är sista försöket och det är gången som vi klarar det. Okej, okay, bra. Vi har en bra Petter Niklas där. Oh, passa oss. Nej. Det är så för långt här ner. Det är ett spindelnät av död här. This is a web of death, motherfucker. Jag försöker en sista gång här. Fan, jag kollar inte på vad jag gjorde. Min cykel kom ner och stolen. Och där kom mina ben. Och där kom Petter Niklas ben. Jag ser det som en vinst. Alltså den här banan var jättesvår. Om du, Kellevon TV, har klarat den här banan, skriv det då i kommentarerna. Så ska jag försöka en gång till. Men det känns som att den här banan är nästan omöjlig alltså. Men där var jag fast slut på den här videon. Om du gillar Happy Wheels och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla-knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Hello! Varför är det så jävla många bänkt igen? Jag hade ju ihjäl alla bänkt. Ännu mer anledning till att flytta ifrån. Fy fan. What the fuck är det här? Oh, hej på dig. Nu är vi lite för nära dig. Du stannar där. Så letar jag efter utsprut på ett annat ställe. Okej. Okay.